sig. Ja, mycket bra. Det gör de. De är alltid på gott humör här också när de kommer. Så ja. Det är kul. Skön variation mot A-lagsträningen eller? Ja, verkligen. Det är ju en helt annan uppgift det här. Det är riktigt roligt att få lära ut det man kan och få se tjejerna, de utvecklas i varje träning, lär sig någonting nytt, så det är superkul. Är de frågvisa? Ja, det är de. Just idag har de varit lite tystlåta hittills, men annars brukar det vara mycket frågor, mycket prat. Det tycker jag är roligt, att man diskuterar saker. Och att, men här, det kändes så här. Så att, ja, tre saker. Ni har ju fått kört målvaktsträning här med Tove. Hur var det? Det var roligt. Ja. Det var jättekul. Har ni lärt er någonting nytt? Ja. Jag tycker att hon har anpassat sig väldigt bra efter vad vi kan och vad vi övar på. Märks det att hon är en damallsvensk målvakt eller? Ja. Vad är det som lockar med målvaktsrollen? Jag tänker vi kan väl gå en och en? Ja, jag tycker det är kul. Och jag vill skämta. Kort och gott. Det är kul. Ja, det är kul. Det är väl jättebra argument. Jag tycker bara det är roligt. Jag bara fastnat på målvakten och jag bara får kalla köpa hela tiden. Jag tycker det är kul att utvecklas och testa nya grejer. Är det någon av er som siktar på att spela på Bern Arena i damallsvenska A-laget någon gång eller? Ja. det var en för enkel fråga. Hörrni, tack så jättemycket. Tove, vi är på Pettersberg. Du har precis avslutat en målvaktsträning här med våra unga, blivande, framtida målvaktsstjärnor. Hur skötte de sig? De skötte sig galant, som alltid. Det är superkul att vara här och få se dem suga åt sig av allt jag har att ge. Om man går och funderar på att bli målvakt, liksom, vad är dina största argument för att välja målvaktspositionen? För att det är så roligt. Vi får ju jobba med så många fler bitar än vad utespelarna får göra. Vi är ju liksom både en utespelare, men också den här sista avgörande posten på planen. Och det är ju någonting som kittlar lite extra av att ha den rollen, tycker jag. Så att jag tycker det är superroligt.